Bara bing, bara boom. Världens.se. Det är något bra. Du får vara lite långare än du vill. Fucking flygplan som kommer fucking hela grejen för oss. Fuck this guys. Shazam, fyra fingrar upp. Mikael Sikovic, Rud. Du står inte på min önskelista. Ändå lägger jag dig i en bodybag och firar med släkten. Ironiskt att jag mitt i julhandeln får grisen i säcken. Jag har ett riktigt lejongap. Det som Victor Meyer har lämnar knappt ett myggbett. Jag kan flyga, jag är aldrig flygrädd. Riktigt sjuk rymdstruktur kliver ut ur ett landat rymdskepp på en av Arlandas flygfält med ett förvandlat synsätt. Jag måste gjort något annat typ rätt. Kanske när jag vann mot han i skyddsväst, eller när jag slet av din mammas byxdress och slickade på varannan blygläpp. För nu har jag fått något sjukt jävla soft i min karma ryggsäck. Efter åratal av tjockisdissar är denna matchup typ lätt. För nu kan jag använda dem alla fast på något annat nytt sätt. Du är så tjock att jag sympatiserar med dig och tar en annan vinkel. Vi är typ samma kille. Pro wrestler look, massa kilon, men flowmässigt är jag Tarantino. Du blir lemlästad av min penna, Joe Pesci i casino. Jag är på driftig väg till att bli miljonär med dessa ord. Du är riktigt wack och fett med stor. Denna killen här ger mig Vinnie Pass Achilles häl. Det är depression. Får mig gissa, man. Din gimmick är att vara två Nicko Mac i en person. Till och med Christer P visste det, stilen är otroligt vacker. Min picka har kickback som fotbollsbacken. Jag lägger pistolen snabbt ner i sopnekastet och lämnar dig död här på gatan som Olof Palme. Jag gjorde bara detta egentligen för att du inte kunde komma till något annat event. Mest för att dörröppningen var för liten och han hade fastnat i den. Fat jokes. Jag möter J.O.H.N. på mikrofonen. Det här är Wu-Tang 5, vi är stilikoner. Jag är så kall att ditt hjärta stannar. Jävla fuck up, ser du oss det bäst och backar. Jag kommer inte tolerera att du sneglar. Jag promenerar och jag megar. Jag kontrollerar hela stan med ett järngrepp. Ni applåderar medan jag får ett järnsläpp. Jag säger backa, backa, brorsan, jag skjuter ditt crew. För alla mina grabbar undrade vad du gör på Rud. Så jag berättar för dem att jag är bättre än dem. Det är ingen konst, för att skjuta mig berätta är våld. Boom.